Hej bloggen! För alla som undrar så är Lisa inte alls hackad. Det var någon som exploitade en bugg på YouTube. Vilket vi kan visa här. Om vi går in på hans kanal. Och så tar vi enter. Och så skickas vi vidare till Lisa. Så han skriver från sin egna och har bara bytt namn till Lisa. Och använder någon bugg. Så vi inte alls hackade. Nästa tab. Ja. Här kan vi då se hans kanal också. Att han då har på något sätt döpt sig till Miss Lisabelle. Och om vi då klickar på den. Då kommer vi in till oss. Så han är inte inne på attack.